vi menar jag. Sen kan vi se, så blandar vi containers. Men vad stället heter vet jag inte riktigt. Men vi kallar det för containers. Och så vi kan se, så har jag inte fått den bästa starten med vapen. Jag drar den. Bra. He's dead. Gött. Är med någon här? Kommer. Och den också. Knocka en, eller finisha. Eller tog honom henne. Jag har två stycken. Ja, oh, ej! Porta fort. Nej, jag har nått han. Kills. Jag har fan två. Oh shit! Till. Kom igen, du har honom. Bra! Så jag får byta plats på mina vapen, men ja, bra. Jag är med. Oh my fuck. Oh, jag har fan tre kills redan. Mm, jag har två. Och ni kan se. Så är ju Kevin här pro. Lurar alla. Ja, men det är klart. Det är så det ska vara. Vi kollar om det finns någon mer här, så bara slaktar jag. Ja, jag tror det finns en till. Ja, tror jag. Hur många kills har du? En. Två. Ja, då är det en till här, tror jag. Ja, det var en. Nej, då fick jag skit alla om det var bra. Du, jag hör som hackar. Vi fick honom nästan nu, till Oskar. Nu borde alla vara borta. Ja, jag tror att alla är det. Ja, det är bra. Det är bra start på videon. Ja, det är klart. Kom upp på den. Dammet upp. Tomme upp. Ej, jag lootar den här bussen. Mm, väl. Mm, ska vi låta ju till eller? Ja, vi gör det. Ja. Jag stackar mitt medkit. Mm, ja. Oj, oh. Shit. Jag vill åka. Ja. Jag ska bara hugga sönder de här trärsakerna. Oh. Vad sa du? Vi stannar uppe i mitt. Ja. Nej, det finns ingen. Vad heter det? Har du en extra shotgun? Nej, jag har bara min tack. Ja. Ej, undrar om det är någon som bara har rymt härifrån. Kanske. Är du något nu? Jag fick... Åh, det är den här! Kommer. Dö inte. Han är i topp. Aj då, då. Nu är jag knockad. Bra. Han har en sniper. Han har en sniper. Tog du båda? Ja, nej igen. Bra. Jag är knockad. Det är en till här någonstans. Så ja. Get upp han, jäveln. Ej, vänta här. Sniper bakom. Oj, ser de uppe på bergen? Ja. De sniper mot oss. Oh shit, vi träffade väl? Men träffade dem? Träffat... Ska jag pusha eller? Jag pushar Keve. Ja, gör det. En av dem blev träffad. Ja. Oh, ska jag inte ducka det? Jag flankar. Ja, bra. De har inte märkt mig. Ha? De har inte märkt mig. Det är bra. Jag springer runt sidan av kullen så jag kan få en bättre snipe på dem. Där är han. Okej igen. Ja, bra. Jag vill inte ha dem. Men du kan komma ändå. Okej, jag får avbryta på! Bra. Bygg så att han kommer. Det har jag. Bygg emot mig annars, bygg emot mig. Shit, jag har ingen shield. Ja, jag kommer. Oj, jag ser han. Ej, du, jag har någon stannare. Så, ja. Har du han?
Ja, bra. Ja, jag kör honom. Snyggt. Mm, det ligger lugnt här inne, du kan ta den. Har du medkit? Ja, det fanns medkit här, det är lugnt. Ja. Kan de inte snipa ammo? Har du snipa ammo? Vänta. Jag snipar ammo. Ja, om jag har sniper. Han slut. Han slut. Du tror jag gör honom. Sniper? Ingen ska ta upp den här bolten här. Åh, kan jag få den? Jag är fucking kung med bolt. Kom igen, ja, ta den då. Jag behöver skott till den i alla fall. Jag nå, eller... Ja, det var fel skott. Var det? Ja, det var AR-skott. Oh shit, jag tänkte jag. Fan, jag lite för. Kan du droppa dem? Ja, jag kan få... Oj, nej! Okej, jag droppar. Jag får 30 faktiskt. Okej, okay, tack. Okej, har du bra. Okej, okay, yes, vi båda har 4. Jag har det mycket material. Nej, 330 069. Ja, jag har 600, eller jag... Vad sa du? Jag har 500. Okej, okay, gött. Ja, men hans kompis där borta, vi, vänta, vi sticker tillbaka här. Varför det? Hans kompis kan. Mm, ja. Han kan ha kommit tillbaka. Mm, men jag tror inte han har gjort det, men skit i det, kom. Ja. Okej. Okay. Är det du som har byggt, så här byggt trappor och så? Ja. Ja. Jag drar mot retail. Ja, gör det. Då kollar man. Åh, det är ropa också! Ej, jag sticker inte. Det är ropa här. Här framför mig. Ser. Och så här vid. Det är här. Nej, du kan ta det. Ja, jag är i retail. Jag kollar nu senare. Jag ser inte någon riktigt. Eller jag ser faktiskt inte någon i retail. Om jag ska vara ärlig. Mm, okej, vi ska inte springa lite långt. Nej, men jag har Europa här, jag väntar. Ja, det. Jag landar snart. Jag börjar springa mot ringen. Ja, gör det. Jag tar rop nu, för fan. Mm, gör det. Sagjag, skulle någon ta fel? Sen. Eller heal. Oh, nice alltså. Jag fick en... bättre grenade launcher. Mm, nice. Jag kör med den, jag kör med den. Ja. Jag har en pistol kvar i min trott. Mm, det är nog i factories. Är de uppe på taken eller? Jo. Oh. Jag tror inte de är det längre. Eller alltså, jag har sett en. Ja, men jag springer emot dig så kanske jag kan få snipe. Ja. Oftast när man inte har sett när han tittar typ rakt på mig. Okej, okay, grand pump. Nice. Ja, men jag pushar emot. Mm, gör det. Där har ni inte. Är de precis vid det, eller? Nej, jag vet inte var han försvann. Jag hinner han inte i alla fall. Ja, varför fan har han nu? Har de en slotad factory? Ja, jag tror det. Har du som försvann? Det var träd som försvann i 203. 203. Skogen, eller? Ja, och ett till träd som försvann. De hackade ner träd där vid. Jag ser ingen. Jo, de bygger där uppe nu också i tornet. Ja, där! Okej. Okay. Nu ser jag. Då måste jag ändå komma. Ja, oh, han hoppar ner. Han drog massa på den. Alltså. Ja. Massa annat. Ja. Ej, vi drar emot zonen. För han går säkert raka vägen mot zonen. Sant. Och då har vi en extra lätt. Eller zonen är fan asnära.
Han har byggt här, ja. Ey, vi droppar här, kom. Nej, de krigar. Vi har dem, fan. Oj, jävlar vad de har byggt. Någon har heavy. Oj, ja. Där är de. Ey, någon annan är port på port. Ja, jag såg det. Aj! Han är låg som fan. Tog honom. Bra. En till var det här väl? Jag tar den. Det här är han. Död. Bra. Alltså King Kongen. Ey, det är någon mer här. Han går här. Hur fan kan jag missa alla skotten? Jag pushar. Ey, springer han inte mot zonen? Jo, han springer mot zonen. Jävla feg. Bra. Ta skar. Har de ingen healing? Jag har 15 bandages. Ligger ett med kit. Ja, bra. Jag har ett litet inventory. Okej, gött. Hinner vi ens? Jo, du får fan. Jag restar oss direkt. Mhm. Oh, let, kolla mitt HP. Jäklar. Ska bara ta bandage. Okej, jag sticker in i denna villan här. Ja, ja. Och röstar mig. Då kan jag ta upp en pump och så kör jag dubbel shotgun. Ja. Jag drar in här i, vad heter det, tornet. Nej, inte tornet, men den här lilla saken. Är jag fullt med trä? Har du mycket eller? 572. Ah, nice. Oh, shotgun skott. 123. Åh, jag behöver fan, jag var 13. Vänta. Sätt så. Rocket. Gött, 6 kills har vi inte båda. Vi har fan 11 kills tillsammans. Ja, okej, gött, här ligger en minishield. Eller, ja, jag vet inte hur mycket den är. Ta den. Ja. Okej, det var en. Perfekt. Ey, det är Europa här i alla fall. Det är Europa. Nice. Ej. 300. Ja, jag vet. Okej, bra. Det är bas uppe. Och de bygger där, de bygger. De kan vara ganska svåra att ta om jag ska vara helt ärlig. För de har high ground och värsta basen. Åh, det finns ett till här. Ej, jag tar big shield. Gör det. Det ligger trä där också. Ja, okej. Det ligger två locket, eller sådana där. Jag ska ha en. Jag ska inte ha någon. Jag kör en skott nu, det är fan bra så. Ska jag flyga ut en sån här granat eller? Nej, vi sparar den. Okej. Okay. Vi går upp på ett berg igen alltså. Ska vi pusha dem på berg, vad sa du? Nej, vi går upp på ett berg sen vi... Jaha. Supply drop eller gear package exakt här nere vid floden, eller inte floden men då. Ja, men det är för risk att gå för de har jättebra high ground allihopa. Sant. Eller om vi sätter ut den här annars. Sen där. Sen så här vid. Så har vi high ground upp här. Oj. Så. Ja, jag bygger för. Hey, bye. De har också porta fort. Bygg upp en till. Den var en till. Jag bygger framför båda. Så bygger vi de här snea. Bygg snea. Vänta, jag måste bara bygga trappor. Jag bygger framför. Bygg snea. Så ja. Det finns några på stora träd i berget. Ey, här kom. Är det andra på, vad heter det? 50 ungefär. Ja, de också. Ey, akta, det finns några bakom oss på stora träd i berget också. Och där ja. Sniper där.
De får vara där. Men bakom då? Jag vet, de är där också tror jag.